Det Habsburgska riket hjälpte alltså det tysk-romerska riket mot Frankrike. Så man krigade väldigt ofta mot Frankrike. Sen förde man också krig på den andra sidan. Om Frankrike ligger västerut så ligger det Osmanska riket österut. Och man förde krig på två fronter, precis som under första världskriget som ni kommer få lära er under årskurs 9. Så Österrike ökade sina territorier österut, till exempel nuvarande Ungern. Och såg väl sig själv som de som försvarade Europa från en muslimsk invasion. Och på 1400-talet så lyckades man med konststycket att gifta in Filip den sköne till Spanien. Och Filip den sköne, han var så där snygg. Fan. Vilket kap. Ni ser den här typiska Habsburgska hakan där som kanske är ett tecken på inavel eller bara ett släktdrag. Who knows? Hur som helst så lyckades man gifta till sig vissa områden. Varpå det mest lyckade giftermålet är när man gifter bort Filip den sköne. Så att Filip då, som vi ser där. Filip blir kung i Spanien. Och hans son blir sen döpt till Karl. Karl den femte. Och Karl den femtes rike, det är riket som solen aldrig går ner i. I och med att Columbus upptäcker de amerikanska kontinenterna och spanjorerna börjar ta över nästan hela Sydamerika och Västindien och de södra delarna av Nordamerika. Så ja, sen har vi också Afrika och vi har i Asien där Karl den femte äger kolonier och landområden. Vilket gör att solen aldrig går ner i hans rike.